Jo, då var det så här att jag var på Sime förra veckan. Känner alla till Sime? Stor konferens, vad ska vi säga, digital konferens. Man pratar startups, man pratar om trender, har funnits i sen 96 och som är sådär årligt superevent. Ja, men precis. Och vi har ju varit där. Ja, nu är det improvisationsstudion. Snart kommer nästa lite film. Och Laurie Segal var konferensiär, moderator tillsammans med grundaren då, Ola Alvarsson. Och hon är en fantastisk kvinna. Hon är journalist, jobbar på CNN och hon har gjort ett projekt som heter Revenge Porn eller hämndporr, där hon med pennan som vapen har gjort en massa filmer, skrivit en massa reportage om just näthat och den eskalerande sexistiska internet, kan man säga. Vet alla vad hämndporr är för någonting, som är en ganska stor grej? Ja, alla? Jag kan kort berätta vad det är för någonting. Det är så här, vi, Annika och jag är ihop, vi har massor med sex och sen så skiljer vi oss. Och då blir jag jävligt sur på henne för hon har stuckit för mig. Och då tar jag alla mina filmer i min mobil och så lägger jag upp dem och säger kolla in den här bitchen. Och så är det riktigt illa det man lägger upp. Det är riktigt illa, ja. Så de privata stunderna liksom sprids över internet. Det har inte funnits några konkreta lagar i USA och det finns inga lagar i Sverige mot det här. Men Laurie Segal har lyckats att förändra lagar i flera amerikanska stater på grund av sitt projekt. Mycket till grund också att CNN har backat det här projektet, stoppat in pengar i det. Så jag tänkte visa, nu är det lite skraltig kvalitet på den här filmen. Jag gjorde liksom en skakig mobilfilm med henne. Men hon hälsar till alla kvinnliga tech-tjejer och entreprenörer. Hi, I'm Laurie Segal. I'm our tech correspondent at CNN. So hello to all the wonderful female entrepreneurs here in Sweden. I was thinking I've interviewed a lot of folks from Bill Gates to the Twitter founders, and I hope to one day come back here and interview you guys about all the really cool technology and all the cool projects you're working on. Ja, hon har alltså intervjuat, glömde jag säga, allt ifrån Twittergrundaren till Mark Zuckerberg och hans fru till Bill Gates och alla de här stora techmagnaterna. Även Daniel Ek faktiskt har hon intervjuat. Spotify. Och med det sagt, ja, så skulle jag sticka jag in innan du fortsätter och säger till Isabel Edlund, välkommen upp, för vi måste ju berätta vad du gjorde i fredags. Nu blir det så här. Så är det så att Genius, Annika och jag, vi har tycker om entreprenörer, vi är entreprenörer och då har vi ger vi ut ett årets genius. Och det här är årets genius för hon är så superbra och superduktig. Ja, en stor applåd. Och det fick du i fredags, Isabel, för ditt företag Weavler. Kort berätta, jättekort, 30 sekunder. Om Weavler. Du ska få prata mer om det alldeles strax. Weavler är då mitt företag och det är en e-handelsplattform för konstnärer och kreatörer. Och fokuset är att konstnärer och kreatörerna ska nå ut med sina alster världen över. Perfekt! Pitch kallar vi det här för. Och då kan vi göra det här i den här ordningen att då tar vi upp förra årets genius. Ja! Som också är en superentreprenör. Mikaela Holm, välkommen upp. Och då får du också berätta vad du gör. Ja, vad jag gör. Ja, vad jag gör. När jag inte är genius. Det känns lite tråkigt att inte vara genius längre. Jag har en app som heter Safey, som är en app för personsäkerhet som du kan koppla till en blåtandsknapp. Och när du aktiverar appen så skickar den iväg ett pushmeddelande till andra användare som befinner sig i närheten. Så att vi kan hjälpa varandra i utsatta situationer och för att förhindra brott. Jag tänkte faktiskt på en grej här, Mikaela, jag gick och la mig här om kvällen.
Som sagt, jag har lite tankar på att börja och utveckla lite grann. Men jag tycker ju att visualisering är väldigt intressant. Och ha kartor och liksom plotta data. Tänkte så här, där skulle nog Mikaela behöva veta liksom, vilka är det som finns i mitt nätverk? Alltså, var finns mina hjälpare? Jag rycker halsbandet. Finns det, men det kanske ni redan har gjort? Nej. Eller, och det är en integritetsproblematik. Så det finns en medveten tanke att inte visa exakt var folk befinner sig. Däremot så kommer man i nästa uppdatering kunna se hur pass många i närområdet som finns. Mm. Bra. Vi får ta den senare. Ja, vi får göra det. Och så har vi en fantastisk entreprenör kvar. Och det är Susanne Birgersdotter och I Gotcha! Det skulle vi ha. Tack så mycket. Jag ska också den. Jag ska också säga vad jag gör då. Ja, 30 sekunder. 30 sekunder. Jag driver två techbolag. Ett appbolag och ett spelbolag. Och vi kommer släppa ett location-based spel till våren som är som Pokémon fast bättre. Vi får behålla den. Måste vi få upp Nathalie också? Ja, precis. Nathalie, välkommen tillbaka upp på scen. Ja, nu ska vi ha lite Q&A här, lite frågor och svar. Vi kallar det för en fireside. Så egentligen skulle vi ha, det hade vi förra året, kom ihåg, Anna, en sprakande brasa bakom. Så här, nu har vi inte det, men vi kallar det för en fireside i alla fall. Så vi sitter och pratar lite utan stolar. Ja, då ska vi se här. Du tänker då? Ja, tänk så får du fråga. Är det svårt, ni kan svara alla tre, är det svårt för er att hitta utvecklare för era respektive bolag? Ja, jag tänkte på det när du frågade här om konsulter och att ni även arbetar med startups. Vi alla tre är ju från startups och vi är ju fortfarande i startup och det är jättesvårt. Så jag kan ju bara prata från min egen erfarenhet, framförallt eftersom vi också bygger en helt ny genre, just location-based gaming. Så det är lite svårt att hitta den typen av både programmerare och utvecklare. Och framförallt i Sverige så är det extremt dyrt. Kostar? Ja, alltså en senior programmerare kan ju ligga på mellan 30 och 50 000. Mm. Och för oss i en startup så är det jättemycket pengar. Framförallt om du behöver en 8-10 stycken för att kunna utveckla din app eller ditt spel eller vad det är för någonting. Då har du en ganska hög burn rate varje månad. Mm. Så att, ja, det där med utvecklare är ju nästan den trånga sektorn tillsammans med finansiering, ska jag säga. Sen har jag insett att jag har en liten fördel. Därför att jag medvetet har valt att bygga mitt techbolag med kvinnan som norm. Inte för att vi inte ska ha män i bolaget, utan för att vi ska utgå från kvinnan. Och det har varit en fördel. På det viset så har jag faktiskt hittat en fantastisk utvecklare som kommer in i teamet nu. Helt enkelt för att hon tycker att det är lite för jobbigt, lite för grabbigt i branschen. Så hon brinner för idén och hon brinner för idén och hon föll verkligen för den miljön och den visionen som jag har. Så där tror jag absolut att vi som startups och företag överhuvudtaget kan hitta en konkurrensfördel i att faktiskt vara jämställda. Och du, Isabel, du har ju två fantastiska killar. Åh, jäklar, nu rasar den här. Jag tänkte bara säga så här. Nathalie gnällde lite över att den inte fastnar i klänningen. De här är gjorda för män, byxor. Och de här är jättestora, så de ramlar av oss tjejer hela tiden. De här myggorna. Nej, men det spelar ingen roll. Jag kan hålla så här. En affärsidé. Tack så mycket. Utveckla för tjejer. Ja, nej, men alltså, du har ju två grabbar. Ni som ler och långhalm. Och jag har ju träffat er. Dig känner jag ju. Och killarna har jag träffat ett par gånger. Och det är verkligen Isabel som liksom håller i piskan, höll jag på att säga. Det är Isabel som styr och ställer, fantastiskt starkt och jättefint ledarskap. Så hur fick du tag på de här grabbarna? Lång historia kort, så tog vi emot 1,6 miljoner i januari. Och samtidigt så valde min delägare som jag hade då hoppa av och lämna bolaget. Och jag satt i ren panik och försökte hitta
en utvecklare som skulle ta efter. Och så började jag fråga i mitt nätverk och så träffade jag en ny exad från Uppsala universitet. Som stod mellan att han inte fick vara kvar i Sverige, som att han är indisk medborgare. Vi satt oss och pratade och han kom med väldigt bra input och tankar på hur han skulle vilja göra med mitt bolag. Och det är oftast det jag söker efter. I min rekrytering så går jag faktiskt inte alls efter kön, utan jag använder mig av en tjänst som heter Typeform. Och när jag då rekryterar så väljer jag att de får själva svara på massor med frågor. Och jag bryr mig inte om namn, jag bryr mig inte om ålder, jag bryr mig inte om kön, jag bryr mig liksom inte om att du har gått en specifik skola och så vidare, utan det enda jag bryr mig om det är att du kommer passa in i teamet och du har rätt kunskap. Då får jag liksom de perfekta människorna. Och sen när jag väl träffar dem, då ser jag om det är en man eller kvinna. Ja, lite så. Meritokratisk approach kan man säga. Precis. Meriter före allting. Sen har ju jag haft kvinnliga utvecklare i mitt team. Och som har varit fantastiska. Alltså, för mig är verkligen kön är inte alls på agendan för mig, utan jag vill bygga ett starkt team. Och jag hittade den ena av mina anställda är faktiskt mitt ex, som jag har hört är den största tabun man aldrig får göra. Man får inte anställa ett ex. Men han är en fantastisk människa och driver så otroligt mycket för mitt företag. När vi väl träffade varandra så gick han in helt, alltså, bara för att han trodde så extremt mycket på Weavler och mig som människa och entreprenör och ledare. Vad härligt. Mm. Jag tänkte kolla med dig, Nathalie. Du står där och funderar. Skulle du vara intresserad och vara sugen på att jobba på en startup? Eller är det liksom stora enterprise-företag som gäller för dig? Nej, absolut. Ja, absolut, säger man kanske. Jag är ju... Jag gillar utmaningar och jag menar, det är en av anledningarna till att jag är konsult. Jag vill prova på massa olika saker, så självklart. Vad bra. Det här lilla... Vad bra. Men det är båda gott inför framtiden. För det var ju lite det vi pratade om tidigare idag. Att startupföretagen börjar ärva de här gamla, trista, sunkiga normerna. Men inte de här. Och en annan grej som jag tänkte på, det här passet har vi kallat lite kryptiskt för per aspera ad astra. Och det är latin för genom svårigheterna mot stjärnorna. Så lite såna här, vad har varit det absolut trixigaste förutom att hitta utvecklare för er? Jag antar att det är finansiering. Stämmer det? Ja, nu ska vi låna den där. Det har du inget problem med som är så rik, Nathalie. Alltså då måste jag vara den som inte håller med. Nej, okej. Här har vi Pokémon Go. Ja, alltså vi för ungefär 1,5 år sedan, då fick jag ringa upp investerarna och säga snälla träffa mig. Och verkligen bjuda in till möten och fick tjata. Och sen Pokémon släpptes så är det faktiskt de som ringer till mig. Ja. De går in på vår hemsida och skickar mejl och säger hej, har ni någon öppen emission? Får man investera i ett bolag? Så att jag håller med om att det är jättesvårt med finansiering, men jag måste också vara ärlig och säga att idag så sitter vi i ett guldläge i vårt företag. Så att jag får lämna över den pucken. Ja, men det är lite genom svårigheterna mot stjärnorna, eller hur? Ja, det tog ju 1,5 år att hamna där vi är idag. Och det har ju varit det har ju gått både så här och så här. Ja. Men nu känns det som att vi är på väg mot stjärnorna. Ja. Mikaela, vi känner ju varandra jätteväl också. Ja. Och du brukar sucka ibland. Och liksom, ja, när man träffar manliga investerare så sitter de precis som på improteatern och tittar på klockan, suckar. Eller tittar på, inte i ögonen, utan tittar ungefär 30 centimeter längre ner. De inleder ofta med, vad trevligt att få lite kvinnlig fägring på kontoret. Alla utom en! Berätta, Mikaela. Isabel. Ska vi sprida kärlek nu igen? Ställ dig upp, Stefan. Jag har en favorithistoria. Det var nämligen första gången jag hade möte med Stefan, som jobbar på Innovestor, som då syndikerar, investerar och syndikerar investeringar. Och första mötet med Stefan och Per, så sitter jag där och mitt i det här mötet sitter jag och liksom börjar fundera på varför det känns så sjukt bra, det här mötet. Och
då slår det mig helt plötsligt att det var första gången. Det var verkligen första gången som jag träffar en investerare som bemöter mig som entreprenör. Inte som kvinna, inte som kvinnlig entreprenör, utan som entreprenör. Och det här är ju det som männen möter hela tiden. Det här är det normala för den andra halvan av befolkningen. Men för mig var det faktiskt första gången som jag blev bemött med fullt ut med respekt. Och så trillade ju in 1 miljon kronor också, gjorde det inte det? Eller i alla fall målet var ju det. Ja, målet ska väl bli 4 så småningom i tanken. Ja, precis. En kortis Isabel och en kortis Nathalie om du har något att tillägga. För sen ska vi ta lite publikfrågor. Finansiering. Ja, alltså jag håller med Michaela om Stefan. Jag har träffat väldigt många investerare. Jag kan ta ett exempel. Jag träffade faktiskt en kvinnlig investerare som när jag presenterar min idé och då säger hon, aha, som det bolaget. Ah, okej, som dem. Ah, okej, du gör så. Okej, du tänker så. Och sen när jag märker att hon börjar bli lite mer liksom varm i kläderna och börjar öppna upp sig för mig, då säger hon, en sak ska du veta. När du går och presenterar för män, då kommer de bara sitta där och säga, du som dem, du tänker som dem, du gör exakt som dem. Och jag sitter där och kollar på henne och tänker, jag vet inte, minns hon vad hon sa för typ 3 minuter sedan? Och då inser hon det att, ha, jag har jobbat för länge i den här branschen och jag har bara jobbat med män för jag gör exakt likadant. Ja. Ja, det, ja, och det är jättetråkigt. Ja, det är jättetråkigt, just de här strukturerna. Nathalie, har du någon så här, när du har hört de här fantastiska entreprenörerna, jag var faktiskt på väg att säga tjejerna. Jag skulle aldrig ha sagt grabbarna, om det var 3 killar som stod här. Har du någon tanke? Så, där, så ska vi ta lite publikfrågor sen. Alltså det som jag gillar mest, eller det som jag brukar titta på mest när jag går ut på uppdrag eller på intervjuer på uppdrag, det är ju liksom känslan i teamet. Och precis som vem du som sa, var det ju liksom att man satsar inte på, eller man satsar på att bygga teamet helt enkelt och ha roligt och att funka ihop. Och det tror jag är precis allt som gäller. Ja. Jag ska bara så här, alltså utan teamet så kan du ju inte göra produkten. Alltså teamet är ju det viktigaste av allt. Har du en bra produkt och en bra idé så måste du ju ha ett bra team omkring det för att kunna förverkliga det. Mm. Så jag håller verkligen med. Teamet är ju A och O i det här. Mm. Ja, finns det någon fråga i publiken? Alltså kom igen. Bara liksom så här, det finns inga dumma frågor. Tänk på det. Det finns bara så här, intresserade frågor. Och som sagt var det ett helt år, som Nathalie sa, tills ni får ställa de här frågorna. Gå inte härifrån idag. Bara, fan, jag skulle ha frågat det där. Här har vi Monica. Ja, du har. Oj, nu håller jag på att ramla ner här. Jag är mer nyfiken på, Nathalie har berättat nu att hon självklart valde systemvetarlinjen, men vad är bakgrunden? Hur kommer det att ni är där ni är idag? Och vilka har influerat er på vägen? Ja. Ska du börja? Du kan börja. Jag har ingen teknisk bakgrund alls. Jag är jurist i botten. Jag brukar säga att jag är världens sämsta jurist. För jag är extremt lösningsorienterad som person. Och som jurist så behöver du vara ganska problemfokuserad. Och jag ser bara problem, det är det som skumpar till ibland liksom, på min väg framåt. Men däremot så har jag varit inblandad i olika företag ända sedan studietiden. Så att jag är nog, man får väl nästan kalla mig serieentreprenör i det här laget. Då. Mm. Jag tycker du ska byta det där och ska du aldrig mer säga att du är världens sämsta jurist. Du ska säga att jag är en sjuhelvetes jurist också. Ja. Nej, alltså jag vill inte ens vara jurist. Nej. och jag tyckte det var vansinnigt roligt att studera juridik. För då var allting svart eller vitt. Rätt eller fel. Och sen kom man ut i verkligheten och så var allting bara en grå gegga. Och det passar inte mig. Jag vill kunna liksom ha en... Ja. Jag är inte utbildad på något universitet. Jag är däremot utbildad på högskola, marknadsstrategi. Men det var 2010... till 2012 tror jag. Nej, 2012 till 2014 så min klasskamrat sitter. Och jag känner inte att jag själv passar in i att gå typ universitet eller så för att jag tycker att det är en fantastisk grej men jag lär mig mer praktiskt än att sitta i en bok. Och det här är ju mitt
vad blir nu, mitt tredje bolag. Och jag tror på att hellre köra, liksom. Inte ångra dig själv när du sitter där när du är 80 år, utan har du en idé så känn efter att okej, men vänta, vilka har jag i mitt nätverk? Okej, men jag kan prata med X, Y, Z och så startar vi ett litet team och så gör vi det här på hobbynivå och så ser vi ifall det bär vägen. Och ta det, risken. Precis, ta risken och bara kör, för att ångra dig inte sen. Mm. Liksom. Jag är inte heller programmerare eller utvecklare i bakgrunden, men för att göra en lång historia kort så kom min dotter hem för ungefär 6 år sedan och kunde inte gångertabellen ordentligt så bra och letade efter en app åt henne men hittade ingen som vi gillade, så då tänkte jag att då får jag göra den själv. Och gjorde det, och sen gjorde jag ungefär 15-20 appar till efter det och tog hem min programmerare från Ukraina till Sverige, för då hade vi kommit på den här spelidén. Nu går jag jättestaft här, känner jag att jag drar det här. Och då startade vi det här bolaget då, därav att jag driver 2 techbolag idag. Så ingen bakgrund inom egentligen programmering. Men precis som de här tjejerna, har man en helvetes bra idé som man själv tror på och vet att man kommer lyckas, då ser man till att omge sig med människor som är bra på det man själv inte är bra på. Så man ser till att hitta de här programmerarna, utvecklarna, game designers och projektledare, producenter, det man behöver så att man själv kan fokusera på att driva bolaget. Och det är ju ingen räkmacka. Alltså det är ingen räkmacka. Hårt jobb för att komma dit ni är idag. Har ni sovit jättemycket de senaste 5 åren? Så, ja, precis. Vad är det för något? Jag fick faktiskt en fråga här för ett tag sedan. Så här. Vad har du för hobby? Och då tänkte jag så här, hobby? Jag är entreprenör, vi har inga hobbys. Vi sover, nej, det finns ingen tid. Alltså det man gör är att man fokuserar på sitt företag. För när man bygger bolag så är det ju min baby. Det är det jag håller på med hela tiden, 24 timmar om dygnet. Jag kan ju vakna mitt i natten och säga, just det här måste jag tänka på. Det här får jag inte glömma bort och skriva ner. När jag kommer hem från kontoret så är ju inte klockan 5 och jag fokuserar på att göra någonting annat. Utan man lever ju ständigt med sin idé, sitt bolag, sina anställda. Och för att förverkliga sin idé. Så att, hobby, nej. Nej. Ska vi köra lite frågor eller? Vad säger du, Anna? Ja. Ja. Är det okej att vi bara bluppar? Någon mer i publiken som vill ställa någon fråga? Är det någon som är sugen på att starta bolag? Är det någon som har en idé? Som ni vill? Ingen? Alltså det kan vara vad som helst. Det är tofflar omkring hemma och jag skulle vilja ha lite gummipluppar på mina tofflor. Det kan ju vara vad som helst. Alltså, jättebra idé. Eller, oj, tänk om man fick tillbaka de här godispåsarna med röda och rosa bollar och kunde liksom få ungarna att sluta äta ett kilo godis. Tänk vad friska nästa generation. Ja, men jag vet inte. Anna, vad har du för färs idé? Nej, men jag vet att jag någon gång skrev i Dagens Analys när Google håller på att labba med tyger och bygga in sensorer. De gör smarta tyger. Mm. Och då satt jag... Faktiskt tog jag en kurs på edx.org. Då skulle man komma på affärsidéer. Mm. Och då hade jag runt mina tonårsbarn som inte städar undan så bra efter sig när man käkat. Då tänkte man har en duk och så har man en liten sensor där under. Och tar man inte bort tallriken, liksom, då får man en stöt i stolen. Liksom. Eller så går ett sms till pappa. Eller hur? Ja. Ja. Nej, men jag håller faktiskt på med en affärsidé. Och nu, håll i er nu, för det är mensfilt. Så vi håller på att utveckla ett specifikt tyg som gör att man inte blöder igenom på madrassen. För det är ett jäkla aber för väldigt många kvinnor som blöder väldigt mycket. Och den här mensfilten kommer vara sjukt snygg, eller är jättefint designad av top-notch designers. Så kommer vi sälja den jättedyrt via apotek. Ni kanske kommer ihåg menskoppen, det blev en så här jättesuccé. Kostade typ så här 375 kronor för en liten plastbit. Så nu får man ett sidenliknande härligt lakan som är helt vattentätt. Och inte, så blir man inte svettig heller. Och slipper de här babylakarna från IKEA. Nu fick jag det sagt. Ja, precis. Ja. His bitch, ja, precis. Ja. Jag då som har... Vill du säga någonting? Ja, absolut. Jag kommer Annika Line. Hej, Annika heter jag. Tjejer är asusla på stjäla idéer. Om ni tittar på de stora startupsen som leds av killar. Spotify, vad hade vi innan? Pandora,
och ett gäng. Klarna, vad fanns innan? Ett gäng. Funded by me, Kickstarter. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och vi tjejer tror ofta så här, vi måste hitta den här unika idén som ingen annan har kommit på. Och det är, då är man uppfinnar-Jocke. Och det kommer ni aldrig få finansiering på. Därför att om ingen annan har kommit på precis det här behovet, så kommer ni ha 10 år innan ens någon lyssnar. Så liksom ut i världen, hitta så här, vad rör sig i Asien? Vad rör sig i Afrika? Vad rör sig i Latinamerika? Hitta idéer, kopiera, ta hem dem. Och det är så alla marknader funkar. Så, tack jättebra för mig. Jättebra råd. Ja, vad är klockan? Ja, men vi säger så här då, ja. Annika, som faktiskt är en av Sveriges bästa entreprenörer. Ja. Berätta vad du gör för någonting. Mm. Just nu. Nej, men det är jättebra. Nej, men det är jättebra. Jag är mentor till Isabelle och har lärt mig jättemycket på det. Driver serieentreprenör, driver just nu Dramatify, som är en SaaS-plattform för tv, film och scripted VR-produktion. Nu får du se vad en SaaS-plattform är. Så alla software as a service, som man tänker så här, man, ja, typ Gmail liksom. Finns i molnet. Ja, finns i molnet, precis. Så vi blev förra året utsedda till 1 av 5 av världens mest innovativa bolag inom television och videoteknik. Och så blev vi nominerade till In-Use Award, så att nu kan jag börja fundera på att bli så här interaktionsdesigner när jag blir stor. Så att jag börjar med pris och sen så. Men i alla fall. Sen är jag senior board advisor på SUP 46. Som är startup-hubben här i Stockholm. Och där är det så att ska man komma in där, det finns en urvalsprocess. Och ska man få finansiering idag, om det är det man letar efter, det behöver inte vara det. Men om det är det, då måste man titta på vad startup är, det vill säga en repeterbar och skalbar affärsmodell. Och det finns väldigt många, jag var faktiskt i en diskussion i en liten grupp här om förra veckan kring vad är egentligen startups. För det är många i Sverige, vi har ju här, Stockholms stad har ju det här initiativet Startup Stockholm, vilket är nysvenska för nyföretagarcentrum. Mm. En startup är en helt annan sak om man tittar internationellt. Det ska just gå och skala och repetera utan så mycket mer personal. Men ska ni få kapital, då måste ni ha en internationell affärsidé. Sverige är alldeles för litet. Och det har de här tre tjejerna, ja, faktiskt. Det är helt fantastiska, absolut, bolag. Absolut. Så nu ska ni ut i världen. Ja. Eller hur? Och jag vet, jag tror 2 år sedan som Staffan Helgesson på Creandum sa i Dagens Industri att det finns inga kvinnliga investerare eller entreprenörer att investera i. Vilket han just då hade helt rätt i, därför att Caroline Valerud på Volumental hade just fått finansiering på ett annat ställe. Och det blev ett jätteuppror i sociala medier och det började delas listor med att oj, här finns massor med entreprenörer. Det är bara det vad de inte förstod är att Creandum, som är ett VC-bolag, investerar enligt vissa metrics. Och just då var Caroline och Volumental det enda bolaget som nådde upp till den nivån. Så att man vill ni gå in och titta på och just få finansiering, lär er vad som krävs. För annars kommer ni bara springa och bli besvikna och få möten och bli jättebesvikna, för ni har inte det som de letar efter helt enkelt. Och det är tråkigt att bli besviken. Ja, det var inte så många händer som räcktes upp här, men jag tror att vi har många knoppande entreprenörer faktiskt. Det här är lite pep-talk då från Annika och från våra entreprenörer. En stor... Och från mig. Och från Anna! jag ska Anna. Nämna en grej till här nu när jag har tagit över hela er session här. Sista grejen, Annika. 14 december. Så tidigare år så har det varit Internet Discovery Day här uppe. Idag så att säga. Den har nu vuxit ur lokalen och flyttat till Münchenbryggeriet 14 december. Och nu har de dessutom lagt in alla svenska bolag upp till C-runder. Så det kommer vara Sweden Demo Day 14 december. Det är gratis att gå dit. Gå in på Sweden Demo Day och anmäl er. Och gå dit och titta. Vad är det som rör sig? Vad är det som krävs? Vad är det för idéer på gång? Och ni kanske också hittar bolag att jobba med. Precis!
Tänk tack Annika. Ja. Ska vi säga så här, vi som har varit här förut vet ju att när det är lunchdags och det, vi bryter, då blir det totalt hysteri, kaos, ja. Kaos in i lunchen. Så ska vi släppa lite tidigare och sen så kan ni gå och käka och läsa lite e-post och sådär. Ja. And then, after lunch, we have Monica and Heather. So don't miss that. That's our two keynotes. Really powerful, influential women on really cool and interesting companies. Have a great lunch. Ha en jättefin lunch. Och tack så mycket!